vem jag är? Jag är Petter Falström, 20 år gammal ifrån Skövde. Han fick med då? Det var ett ganska självklart val. Det var dags att ta tag i mitt politiska engagemang. Luff har självklart varit eftersom jag är liberal. Ångrar du dig? Inte för ett ögonblick. Varför inte? För vi har fått så otroligt mycket tillbaka. Samtidigt som man har gett en del så får man så otroligt mycket tillbaka genom utbildningar. Man lär sig mycket, man träffar roligt folk. Ja, sköna människor helt enkelt. Ett riktigt socialt förbund. Fyra ord, vilket beskriver bäst? Roligt, seriöst, tråkigt eller dött? Seriöst. Tänk dig Luft som en person. Vilka tre egenskaper skulle du vilja? Vad sa du nu? Om Luft var en person? Ja. Vilka egenskaper skulle du vilja? Mångsidig. Social. Och intressant. Varför ska man vara med i ett ungdomsförbund? Ta ställning helt enkelt. Vilken är den fräckaste, skönaste politiken du träffat? Det måste nog... Jag får väl säga Björklund, för han är jävligt skön. Ja, det är den första som har sagt Björklund. Va? Det är den första som har sagt Björklund. Ja, vad härligt. Kommer vi vinna valet? Ja, självklart.